Över skånska slätter, genom steniga Småland och vackra Blekinge sträcker sig den 21:a upplagan av Sydsvenska rallyt, som i år har lockat till sig drygt 120 ekipage i fyra olika klasser. I elitdivisionen, det vill säga stora grupp A, har det hittills den här säsongen handlat om de tre stora favoriterna. I ledning Stig Blomqvist, tätt följd av regerande svenska mästaren Thomas Gullabo Jansson och så Thomas Rådström, som vann här Sydsvenska rallyt förra året. Och kan man gissa, sikta på att upprepa den prestationen även i år? Ja, det ska vi absolut försöka med. Vad talar för att ni lyckas i år igen? Ja, det gäller ju att göra ett bra rally från start till mål och inte ha några misstag och att allting flyter på. Din förmåga på vintervägar känner vi till, men nu verkar det som att du trivs allt bättre även här nere i södern. Ja då, jag trivs jättebra just i Sydsvenska rallyt och det har gått bra i många år tidigare också, så att jag trivs jättebra här. Du har rejäl uppbackning med dig. Hur många är ni i teamet? Vi är ungefär 12-14 man. Då önskar vi dig lycka till. Alla har inte riktigt samma förutsättningar som Thomas Rådström. En kille som kör Sydsvenska rallyt för första gången i år. På startplats nummer 127 är David Wahlfridsson. Vad förväntar du av den här säsongen? Vinna så mycket tävlingar som möjligt. Så det jag ställer upp i är att bryta väldigt lite och komma i mål om det skulle bli någonting. Så att bryta ur det sista vill jag runt allt helst först. Då. Jag personligen har inte så höga förhoppningar på att jag lär tvungen vinna. Det är ju bara det som jag själv sätter upp. Ja. Det är ju vad jag andra tycker att jag ska återkomma. Det bryr mig inte så mycket, men jag vill väl regla samma sak som de andra tycker att jag ska göra. Så det blir väl det själv. Ja. Hur är det att dra runt med de här? Ja, och det går bra. Det får väl blunda mig ibland kanske. Där är väl ingen fara. Så här små lappar. Det måste ju en bete här. Lite ju på dem att jag vet ju att kommer jag in och släser med någonting på bilen så ger ju det alltid kan för att jag vet att det blir hellre om med tre fingrar än att den ska bryta för det, så det är ju bra så sätt. Man har aldrig åkt någonting som har luggat över förut. Och nu blir det fyra nätter helt plötsligt och sex passioner. Det blir ju lite dyrt. Som man inte räknar med annars. Det är ganska många andra kostnader också förknippat med det här. Ja, det blir mat och det blir ju allt. Det blir väldigt mycket mer än det vanliga tävlingar man åker. Vad kostar den här helgen för dig? Jag törs inte att tänka på allt jag har i alla fall. Ja, det är inte så ofta vi sover över då. Men det är väl ungefär den här standarden. Hur många stjärnor? Ja, jag vet inte hur många stjärnor de har. Vad får du för betyg av dig då? Ja, 4. David har bara kört rally ett drygt år, men det finns fina rallytraditioner i släkten. Davids kusin Stig-Olof Wahlfridsson och kartläsare Gunnar Batt kör också i Sydsvenska. Och David och Jenny kan få lite tips inför start. Den kan ju få hjälp med som det här då, det vet du. Det är ju intresserad i att det går bra för en annan. Så det är ju bra. Och sen, så, ja, det finns ju, de känner ju mycket runt allting så då. Och sen som nu när han är ute och tränar på sträckan här nu när inte jag får träna, så kan jag gå upp och fråga honom om underlag och däck och hur sträckan ser ut, om det är trångt och när ställde är kanske speciellt farligt och genar och någonting, så det får jag reda på då. Och i vinklar och sånt där då, va? Då får du passa upp. Mm. Och den kan du ta lite försiktigt, för det är såna 300 meter saker och så är det svag höger över krön. Och så är det liten stärpkant på här sidan. Så kan vi ta lite försiktigt där, för det är löst. Ja, det är väl jag som kanske utav MK-ratten har mest ordning på papperna då. Så jag brukar göra serviceskenor och sånt där åt allihop. Det är ingen inbördes konkurrens? Ja, på sträckor är det ju bra. Då är det ju döden på kniven på strupen. Men emellan så är det ju kompisar och allt typ. Hej då! Hej med er! Inför den här tävlingen såg det ut så här i toppen på stora grupp A. Stig Blomqvist i ledning strax före regerande svenska mästaren Thomas Gullabo Jansson och så Thomas Rådström en liten bit efter. I stora grupp N står det som det brukar göra mellan Stig-Olof Wahlfridsson och Kenneth Bäcklund, båda i Mitsubishi. Liksom åringsföraren Bror Danielsson som återfinns på en tredje plats.
I lilla grupp A är det Ludvika fören Clemens Andersson i täten som närmast kämpas med Joakim Andersson 40 poäng och Andreas Eriksson ifrån MK Speed. Och lilla grupp N domineras av Mats Torselius som har ganska god marginal ner till Mikael Cederlid på 50 poäng och så Lars Wikman 42. Innan det är dags för tävling åker nästan hela karavanen ut och tränar. Rallyförarna får träna sträckorna en gång innan start. I vanlig personbil, och det får inte gå fortare än 50 km i timmen. Svag högre vägskäl. Svag vänster 60. Hur mycket av det här kommer du ihåg sen när du väl sitter i tävlingsbilen? Du känner ju igen det. Har man bra vägminne så då känner man igen. Det går inte att känna igen allt om man har åkt en gång, men vissa partier känner man ju igen. Ja, plus då är ju svängen lite snällare än en minus och nyper och blir den och ändrar den karaktär mitt i svängen så blir den tvärare. Hur hinner du skriva? Stenograferar du? Ja, nästan. Det blir lite för kortat. Sen läser jag det för hand när det blir tävling då. Slutom då precis. Blir rätt. Ett svag vänster. Öppnar och nyser medium plus. Över krön. Ett snabb höger. Full vänster 30. Krön i snabb vänster plus. Eldos. 50. Krön håll vänster 20. Snabb höger minus. Där vänster. 30. Medium höger plus. 50. Krön i snabb vänster. Men än är det inte dags för start. Först ska bilarna besiktigas. Overaller och hjälmar ska vara godkända och bilen ska vara reglementsenlig och framförallt så ska bilen också vara säker. De har mycket liksom, speciella regler gentemot Svenssonbilen. För mycket dispenser och specialgrejer. Så det är en bil som är ett tävlingsredskap så att säga, så det är ingen du ligger och kör till korvkiosken med. Om du jämför en sån här bil med en vanlig personbil, är den lika säker eller kanske till och med säkrare? Ja, den är mycket säkrare om man säger så, för den har ju som sagt skyddsburen som styr upp bilen och den är förstärkt och bättre bromsar så att säga, så att den är mycket, mycket säkrare än en vanlig standardbil. Så var det då äntligen dags för start. Den första sträckan på P6 gamla skjutfält i Kristianstad var en riktig publiksträcka med massor av folk. Och vi har gjort en liten jämförelse mellan några av bilarna i full aktion. Kommenterade av rallyveteranen Sören Nilsson. Starten på TV-sträckan som är 7,28 km lång, blandat grus och asfalt. Och där har vi Thomas Rötsum och Per Svahn som startar. Och vi ser här att Thomas Rötsum har ryckt ut en liten startledning direkt in i första vinkel vänster. Han går mycket snabbt ur svängen. Per är lite efter med en gång och snabbt över i den höger som kommer efter. Och vi ser att han har redan förskansat ett försprång. Vi går upp på den mer hoppiga och snabbare biten. Kommer snabbt över här igen och vi ser även nu att han är lite efter. Vi ser kommer han in på en snabb asfaltparti och ska byta mot grus. Det dyker han in, Thomas Rådström på gruset och Per Svanhoff dyker in där. Vi ser redan att det är en liten lucka redan mellan Per och Thomas. Vi ska se nu, det går fort. Bilarna kommer upp i en 150-160 km hastighet över och vi ser han tappar rejält där. Det är väl antagligen kanske att han är lite osäker, kommer in i det svåra partiet. Vi har en liten vänstersväng därefter och vi kommer in i den riktiga vänstern. Han har tappat en del. Thomas åker bra ur, fint spör ut, Per ställer upp, slår lite med bakhjulet i, slår i igen med bakhjulet, får lite stopp men kommer iväg bra. Och han har, ni ser själv att han tappar lite grann, över krönet in emot en mycket svår vänster. Och vi tittar på rattrösorna på Thomas här så ser vi att han ställer upp rejält, kastar in bilen där och är klart före. Får lite bortfall där men kommer iväg bra. Per åker in i svängen nu och är en liten bit efter. In emot det snabba skogspartiet, vi ser att folk flyttar på sig, det går rejält fort där. In emot en mycket svår vänsterkurva som där ligger någonting inne i kamp. Vi ser att bilar studsar upp lite grann. Thomas åker väldigt bra där. Per är lite efter, kommer in nu. Vi ska se hur han gör. Han ställer upp lite grann och går in lite försiktigt. Hoppar till lite grann och kommer iväg ut. Och vi ser att Thomas har fördelen utav sitt spår där. Kommer mot mål, Thomas går mot mål där och Per Svahn kommer strax också i mål. Väldigt fort för Thomas Rådström. Han var mycket snabb på den sträckan. Det går Per Svahn i mål. Och skillnaden var då 7 sekunder. Ja då, lugnt och fint. Vi börjar känna oss för lite grann. Det såg inte ut som det tog så lugnt och fint. Nej, men det ser väl värre ut än vad det känns här inne. Nästa par ut är Thomas Gullabo och Stig Blomqvist.
på SS1. Starten går där och vi ser att Thomas rycker igång ganska kvickt och tar omedelbart en liten ledning över Stig som var mycket snabb i starten, Thomas. Och vi ser den långa rakan här. Han har bra fart på sin Toyota. Stig också bra med. Se in i den över krönet där, in i den svåra vänstersvängen. Det är ganska lika nu, ser ni. Vi ska se hur han rattar jämfört med det här. Går fint. Han vrider upp ganska mycket. Han är något före Thomas. Stig vrider upp negativt öppet. Men där händer någonting med Thomas. Han tappar bort lite grann men kommer igen. Och Stig tar en ny växel, svänger in i högern och det ser ganska bra ut. Men han har tappat lite grann till Thomas. Emot den snabba dalen, ner mot trädet. Vi ska ta trädet som referenspunkt där. Det får vi se nu att Thomas dyker in där. Och Stig där. Det är en liten ledning för Thomas in i den svåra vänstern. Ställer upp där i freden under bilen, hoppar lite grann. Stiger lite efter. Ganska lugnt och fint där för Stig. Det ser bra ut för bägge två. Det ryker ganska kraftigt som ni ser. Det dammar på publiken. Emot asfaltbeten och in till vänster. Det leder faktiskt Thomas rejält. Stig kommer först där, in på snabba partier. Där bilarna varvar ut och har toppfarter som är ganska höga. In mot en svår vänsterkurva som följs då av. Ser Stig att tappa en hel del. Ser nu han försvinner i bild där. Och in emot vänstern, vi ser Thomas blir upp rejält. Stig kommer där, han är lite grann efter. Ställer upp bilen, kastar runt. Får ut bakändan, vi hör voskajten som låter i bilen. Nästa sväng. Thomas leder rejält nu. Två vänster. Ser att han understyr lite grann. Och där tappar han lite grann för att sparka på kopplingen iväg. Och stiger med. Ställer upp på fel håll och rundar svängen. Och kommer iväg bra. In mot skogen. Nu ser vi tydligt och klart här att där är Gullabo vid trädet. Och vi ser hur han klarar vänstersväng med en stenen in i kant. Ställer upp rejält. Tar in. Bra kört. Mycket fint. Stig kommer in mot svängen nu. Också fint kört. Mycket lugnt och fint. Det ser bra ut bägge två. Vi ska se nu hur det blir på slutet här, om man kan ta in någonting. Stig, och där har vi Thomas strax i mål. Han kommer i mål där. Och ska vi se långt efter Stig Blomqvist där till målpunket som han borde vara inne. Vilken, det kommer Stig, ja. Bra fart över mål där. Och en tidsdifferens på 7 sekunder. Ja, det känns rätt så bra faktiskt. Det är rakt vinkel va, så att det är inget att säga om, det är bara att åka. Den här sträckan blir det en gång till. Kommer det gå ännu fortare då? Ja, när man vet någon sväng till nu som går åka lite foton. 4 sekunder snabbare än Thomas Rådström på första sträckan. Ja, känns bra. Ja, inte bara 4 sekunder snabbare. Han är totalsnabbast på första sträckan, vår kära Gullabo. Nästa par ut är då Olof Wahlfridsson och Kenneth Becklund som är kompetenter i gruppen, stora gruppen med varsin Mitsubishi. Och det gick starten. Och vi ser ju att det är mycket jämn start här med de här två bilarna. Identiskt lika. Det är bara lite inställningsskillnader på dem. Annars är precis samma bil. Vi gick in i svängen. Exakt lika. Vi ser det att Kenneth understyr lite grann och får inte den farten ut ur svängen som han borde ha. Olof körde väldigt bra i den första svängen. Vi ska se nu om de kan upprepa detta här. In emot den vänstern. Och där ser vi att de kastar in bilen lite grann och den hoppar lite grann. Ganska lika, mycket lika bilar och mycket lika chaufförer. Det här är två stycken som kör precis stort sett sekundlika hela tävlingen genom. In på det här snabba asfaltpartiet, över mot vänster. Vi ser att det är stort sett lika. Kenneth kanske har, ja, kanske någon liten fördel här. Och vi vet också att Kenneth har ju vunnit många SM-tävlingar förut och även Stig Olsson. Det här kommer att avgöra i årets SM-serie, de här två kombatanterna. Och det är ju ganska överlägsna i sin klass faktiskt. In på det krokiga gruspartiet. Vi ser Kenneth är något före där. Och snort, blir upp. Och negativt uppsätt istället för i kanten. Kenneth kör ner flaggan på indersidan och Stig Olof kör också bra. Mycket bra. Kenneth genar rätt så hårt där. Och fortsätter över krönet emot nästa vänster. Vi ser hur han klarar den. Ja, man kör för långt in där också. Ganska lika. Ni ser att den bromsar hårt så det sprutar kring hjulna. Ställer upp bilen, hasar in i svängen. Blir upp. Stig Olof ställer upp mer. Och Kenneth är något lite före där. Ytterst lite. Det här kommer att bli en mycket tuff match mot slutet här. Vi ska se vem som kan vara först över mållinjen. In på den mycket snabba partiet. Det kommer hårt ur den här högersvängen där borta. Och in mot trädet i dalen. Vi ser att folk står bra på sidan. Det är inga problem med publiken. Det är ganska lika vid trädet. Han bromsar hårt Kenneth in i vänstern. Stig Olof lika så. Kenneth något före. Hoppar lite grann. Stig Olof hoppar lite grann. Kommer iväg ut där och är i stort sett lika ut. Vi ska se nu sista biten vad som kan avgöras. Här kommer Kenneth in mot målet. Vi ska se vem som är först på målet. Kenneth kommer i mål där. Och Stig Olof där. Och tidsskillnaden var faktiskt bara 1 sekund mellan de här två. Ja, det är lite rattrost idag. Det är ett tag sedan vi åkte, men det känns bra. Inga misstag sett. Det ryker och luktar illa, hör du? Ja, det är alltid så när nya bromsar och sånt här. Och innan de får, man fejdar ur dem så att säga, bromsar ur eller kokar ur dem. Sen just när själva sträckan är, då blir det, då kokar man ur det sista i dem. Så att, nu är de perfekta här sen.
Du kör så ryker. Jag försöker. Är du som håller koll på tiden eller? Ja. Ja. Hur går det då? Bra. Vem mår bäst? Mixi. Hur ska man köra om man ska köra riktigt tuff rally? Hur ska man köra då? Fort. Den första dagen kördes fyra sträckor och samtliga var ganska snabba. Den andra gick på asfalt, ut från tätorten och in i skogen. Och på SS3 ledde Gullabo med 3 sekunder före Rådström. Stig Blomqvist vatteninsprutning trasslade, men än så länge höll han sin tredjeplats. Det började skymma så smått när bilarna startade på den tredje sträckan. I F2-klassen började en kamp mellan veteranen Harajuki i en Golf och Jonas Kruse utkristalliseras. Kruse som kör i den bil som väckt störst intresse bland åskådarna, en knallgul splitter ny Renault Megane. Efter 3 sträckor låg den på exakt samma tid. Sista sträckan för kvällen kördes i vacker solnedgång. I stora grupp A plockade Thomas Rådström sekunderna som Gullabo hade till godo. Stig Blomqvist fortfarande problem med sin vattensprutning och tappade tid. Rådströms jakt kunde ändå inte riktigt matcha Thomas Gullabo Jansson som körde till depån som ledare efter den första dagen med 1 sekunds marginal, trots problem med växellådan. Vad är det som händer just nu då? Vi byter växellåda på Thomas bil. Vad var det som händer med det? Han klagar på att det är trögväxlat mellan 3 och 4, så vi gör det ren säkerhet. Och nu är det bråttom då? Ja, vi har cirka 13 minuter på oss att göra det. Vad ligger rekordet att byta en växellåda på för de här då? Nej, det vet jag inte. Det tar väl en 11-11 minuter så jag tackar. I ett sånt här läge, vet ni precis vem som ska göra vad och så vidare? Ja, det måste vi veta. Nu var det ju 3 som böt lådan. Och det går åt kanske? Ja. Det är lagom. Jag är uppe och 2 nere. Det mekades friskt den första kvällen och i Fordstallet låg pannorna på djupa bänk. Ja, vi har problem med vattningsprutningen. Han går för varm då, så det fungerar inte som det ska. Så när det är så här långa och snabbt och tappar vi för mycket effekt nu. Vi såg det redan efter första sträckan att det läckte. Ja, det har varit problem med det. Vad gör ni åt det nu? Ja, vi får försöka då. Vi har på hela tiden här och byter grejer. Vi får se om vi grejer det nu. Fordstallet hade 56 däck med sig under rallyt. Så när de flesta gått och lagt sig rådde det fortfarande febril aktivitet i däckverkstaden. Starten har redan gått och när Rådström, Gullabo och alla andra i toppen är ute i skogen för länge sedan börjar David och Jenny förbereda sig för den andra etappen. Sovmorgonen behövdes, en lång dag låg framöver och det blev ganska sent föregående natt. Vad var det? Kvart i tolv. Okay. Och nu är det väntan. Ja, men det blir inte så jättelång väntan ändå idag då. Vi startar ju snart när vi börjar äta och så på morgonen. Vad blir det för frukost? Det blir bacon och stekt potatis och ägg. Jättebra. Men inte på rummet va? Nej. Nej, inte direkt. Jag kan åka en bit för att få frukost. Vad blir det frukost någonstans? På Domus. Mitt i centrum. Vi ska väl åka med 90 mil i varje fall. Det blir mer än 90 för det. Alltså 90. Ja. Så ska vi väl åka runt omkring lite så.
Idag är det ju långetapp, så det blir väl många mil idag. Kommer ni vara på varenda serviceplats? Ja, förhoppningsvis. Om vi finner det hit. Det gick ganska bra igår. Ja, det gjorde väl. Det är inget. Lite misser på varje, väl på varje sträck, men att det räcker ju i alla fall. Så. Det är svårt när vägarna är så dåliga. Eller ja, dåliga är det ju inte heller direkt, men mycket spör i det skarpsvängarna. Det var inga sträckor som passade dig riktigt igår? Nej, det var det väl inte. Det var mycket raker och vinklar och så, det tycker jag inte om. Det blir mest acceleration och broms. Det ska svänga hela tiden, tycker jag. Det får se om det ska göra nu, får se om det kanske går till vägen då istället, vet man inte heller. Den andra dagen börjar för David i hans första sydsvenska rally. En som hållit på desto längre är Gert Blomqvist i år med startnummer 21. Och det är inte utan en speciell anledning. 21 starten både för oss och för tävlingen, så att där har jag varit med några år. Det är ju mycket allmänna vägar och i och för sig har det varit det de senaste åren bitvis, men ja, det är väldigt fina vägar i år. Mycket fin arrangemang och tävlingar, väldigt bra. De senaste 7 åren i Sydsvenska har Gert haft hustrun Lena vid sin sida som kartläsare. I år dock en aning hes. Det är väl det att man höjer rösten lite grann kanske. För att man ska vara riktigt säker på att chauffören hör vad man säger för någonting. Det svänger ganska mycket här inne. Ja, jag kan tänka mig den. Blir man lite upphetsad? Ja, ja. Oh, ja, det blir man ju när man startar sträckan då. Och vet vad man har framför sig. Och sen får man inte ha samma röst hela tiden, utan vid de kraftiga svängarna och sådär. Då får man höja rösten lite grann och då kanske man skriker till lite extra. Och så som det har varit på de här sträckorna, det har svängt mycket, då blir det många skrik då? Ja, det blir det. Och många Fisherman's Friend? Ja, tenor kör jag med. Hinner man uppfatta att det står mycket folk runt om? Ja. Jag hinner inte göra det så mycket, för jag tittar ju ner mycket i papperna och sådär. Men man har ju ett öga ner och ett öga upp ungefär. Så man ser ju där det är mycket folk. Som kortläsare bör man skela med ändå. Ja, jag tror det. Det är bra. Gert och Lena tävlar i stora grupp M och det gick bra för dem. Men Kenneth Bäcklund och Stig-Olof Valfridsson i täten gick inte göra någonting åt. Kenneth dryger ut sitt försprång sträcka för sträcka under inledning av den andra etappen. Och Stig-Olof och kartläsare Bart kunde inte riktigt hänga på. Vi tappar 1, 2, 3 på varenda sträcka. Vad beror det på? Han gasar för dåligt. Det är väl det är mellan ratten och rygstyr jag sitter. För er kommunikation funkar bra? Ja, ja. Det är inga problem. Det har varit mycket stenar här till exempel på sista, va? Ja, det var väldigt stenigt. Och nästa är likadant. Men det är väl bara att Kenneth gasar lite mer och hoppas att det går bra i mellan stenarna. Det är ju före så pass i alla fall så att det känns bra att göra det. Men det är inte så man håller igen, va? Nej, nej, nej. Det är bara åka som vi orkar här nu. Men det ska ha lite roligt dock. I F2-klassen hade Harajuki problem med bilen under inledning av den andra etappen och tappade till Kruse som seglar iväg i täten i F2-klassen. Bilen har nästan varit nästan till okörbar på morgonen här. Va? Den första sträckan höll jag på att sladda av vägen 3 gånger. Va? Att man ju, började man ju lite fundera vad man höll på med, om det var jag som inte var vaken eller vad det var. Men kartläsaren tyckte nog också att det gick inte att köra med bilen, va? Så vi var väl överens. Men nu börjar du få upp farten igen? Ja, nu börjar vi hitta, och det gäller ju för mig då att vara lite iskall här nu då, inte brusa på för mycket, för att det som händer då slår vi stenar, det är väldigt mycket stenar på de här vägarna, och så har man krökt någon annanstans istället, så har vi dubbla fel på bilen, utan jag måste hålla igen lite grann nu och sen låta mekanikerna jobba med bilen för varje service, och de sliter väldigt mycket just nu då. När jag väl har fått bilen i ordning, då ska jag åka på lite grann. Så, varsågod. Varför filmar de dig? Mikael Lindqvist kör i stora grupp A för andra säsongen nu och han kör i ett riktigt familjeteam. Mikaels ena bror Mats läser noterna och den andra brodern Magnus står för reparationerna. När de möts på servicen efter specialsträcka 8 har Mikael och Mats tappat lite mot konkurrenterna i klassen. Ja, den här var fruktansvärt kul. Det var mycket sten i kanterna. Men det, ja, det är kul, men jag vill gärna ha lite snabbare vägar. Hur går det med brorsan på kartläsarsidan? Ja, det går bra. Vi känner ju varann så väl. Så det, han har ju åkt med mig nu i, ja, det är väl rätt så många år, 10 år säkert. Så att, han vet ju om man ska gå för sakta eller för fort. Det funkar väl bäst när det är inom familjen. Känner man varann in ordentligt, det är ju bra alltid. Ibland kan det vara tvärtom kanske?
Ja, men vi funkar rätt så bra ihop alla tre. Det är lite olika allihopa då funkar det bra. Är man för lekar inte bra. Var en har ju till uppgift att sköta sin sak, för det funkar bäst då. Du lägger inte så mycket i det här nu, vad som händer här? Nej, de har fått lite uppgifter vad de ska titta på just på den här servicen. Det varierar ju från service till service. Vad tittar ni på just nu? Tanka lite, titta på framvagnen och ser över däcken och en hel del. Bröderna Lindqvist blir något att se upp för i framtiden, men den här tävlingen gick inget vidare. Lindqvist och kompani bröt efter den 13:e sträckan. Till grön i snabb vänster. I full höger över grön. I snabb vänster. Till svag höger över grön. 20 meter höger. Jag har aldrig kört tävling på den och när jag låg i lumpen i Kallinge så körde jag väl förbi den ett antal gånger, men jag visste inte att det fanns en så krokig sträcka. Det är helt otroligt. Var den bra då? Ja, den var jätteskoj, men den var knepig som fast. Stallkamraten Rådström var inte lika förtjust över småstenen på SS9. Han kom i mål med sin nya framvagn. Det ligger ju sten i vägen överallt. Ja, jag vet inte hur däcken står. Ratten står till höger i alla fall. Förra gången stod han till vänster. Småvägarna passade Per Svan desto bättre. Han låg trea och hade passerat Stig Blomqvist redan på SS6 på morgonen, trots problem med växellådan. Vi är utan sjuans växel och här var det krokigt, så här behövdes ingen sjua, så det gick bra. Jag hade lite problem med bromsarna då. Det var en spräckt skiva. Så. Vad var det som har hänt? Ja, skivan var spräckt här. Så pedalen, man fick pumpa på pedalen, annars tar han i botten nästan. Det slår ut beläggen. Stig Blomqvist och Benny Melander hade det tungt. Bilen gick inte som den skulle och det gamla radarparet började bli allt mer uppgivet. Det är kul att den får gå bra i alla fall. Vi byter och byter, men det blir ingen bättring då. Så nu just nu håller vi på att koncentrera England och se om vi kan få något svar därifrån, om någon vet vad det kan vara för fel. Är det elektroniken som ni måste gå på i så fall? Ja, det är någonting, men om det är kabelhärva eller elektronik, det vet vi inte va. Det är sådana bitar som inte vi klarar själva. Problem för Stig och Benny. Kanske kan en liten supporter vara till tröst. Bor du här? Nej. Hur kommer det sig att du är här och tittar då? Jo, jag är hos min morfar. Visste du att du skulle komma en massa rallybilar? Ja. Är det spännande? Ja. Vet du vilka det är som står här bakom? Ja. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Han heter Stig Blomqvist. Mm-hmm. Skulle du vilja göra sånt här när du blir stor? Ja, lite. Varför bara lite? Jag vill mest spela fotboll. Kanske kan det som många spår bli framtidens rallybil intresserad Johan. Den kallas Kit Car. I Sydsvenska rallyt representerar av Jonas Kruses Renault Megane. Bilen ingår i lilla grupp A. Den tvåhjulsdriven, har ingen turbo och max 2 liters motor. Sen kan bilfabrikanten då ta fram ett så kallat kit där de då går till det internationella bilsportförbundet och visar upp 25 stycken kit. Att här har vi 25 stycken kit som då innehåller motordelar, hjulupphängning, skärmbreddar och så vidare då, för att göra bilen snabbare och mer effekt i motorn. Då säger bilsportförbundet då att det här är okej. Att ni får sätta på er bil. Och då har den alltså en kitcar-bil på en grupp A-bil. Så det är fritt fram för alla bilfabrikanter att göra så. Är det bra tycker du? Jag tycker att det är bra när jag har en sån här bil. Och utvecklingen går ju framåt. Och jag hoppas ju på att den här tvåhjulsdrivna F2-klassen blir framtidsklassen. Och kanske huvudklassen även i Sverige. 1,2 miljoner kronor kostar bilen till en stor grupp A-bil för cirka 5. Dessutom välkomna konkurrenterna kitcar. Kanske ska släppa reglementet lite friare så de andra kan trimma sina gamla bilar och säga det samma motoreffekt, för annars är de slagna på föran. Ja, jag tycker de är fräna va, och jag tycker att det är ju det som publik vill se va. Det är lite mera ljud i dem och det är mera grusbrut och det är lite fränare överhuvudtaget va, och jag tror att publiken gillar det. Golf kommer snart med en kitkorv och likaså Toyota. I VM på Korsika i år bärgade Renault segern i F2-klassen. I Sydsvenskan blev Kruse stående på SS11 med en trasig koppling, men riktar på att han snart är tillbaka.
Den andra etappen var en riktig långkörare med 15 specialsträckor på nästan 16 mil och totalt över 50 mils bilåkande. Den långa etappen skördade sina offer. 40 ekipage bröt under den andra dagen. Ett av dem var Kjell Hansson som kör Opel Calibra. Ett träd på SS11 blev slutet för Kjell Hanssons resa i Sydsvenska rallyt för den här gången. Samma träd blev slutet för Leif Nilsson. Uppe i Småland var det för det här året en hel del nya sträckor och några boende i skogarna fick helt plötsligt ett av Sveriges största motorevenemang alldeles in på knuten. Men då startar de på den stora vägen eller de kör runt? Nej, då startar de utifrån Yxnane så kör den lilla vägen. Mm. Just runt. Nu kommer jag. Ja, det får jag. Nu ja. Herregud, så här mycket folk kan inte vara här på. Jag vet inte det. Lever ju upp bygden va? Åtminstone då för den här dagen. Men så får ni ut och kratta vägen så? Ja, men det löser sig. Det ska väl de som har ordnat tävlingen stå för. Ja, det tror liksom jag inte är några problem, nej. Men hur har det varit så här för er som bor här med information inför? Nej, det tycker jag har varit jättebra. De har åtminstone två långa brev har vi fått omkring det här. Dels att de skulle köra innan här och då att man inte fick köra snabbare. Det var det 50 km tror jag. 30 möjligen inne i själva byn här. Och om de nu gjorde något till annat så skulle vi ringa till ett särskilt telefonnummer. Sedan under tävlingen då fick vi mycket information om att budskapet var att de ville komma tillbaka. Så att, nej, det tror inte var något problem. Men ni kommer inte till här nu? Förlåt? Ni kommer nej, inte till nej, vi fick parkera en bit här borta. Men det är inte mer 50 meter så det är inga problem. Så vi ställer egna, sen går vi hit. Ni slapp betala inträde i alla fall? Ja, just det. Han hotade mig att ni skulle egentligen betala inträde också. Men okej, okay, så släppte han in. Och så. Nej, det var inga problem. Tycker du kul? Ja, visst är det spännande. Det är inte särskilt ofta att gå på motortävling, men nu när vi håller på hemmaplan så är man ju tvungen till till att utnyttja det. Har du koll på bilarna eller? Ja, lite grann. Vem blir det? Ja, det är väl Gullabo som gör det. Håller du på honom eller? Nej, jag håller på Rådström. Varför då? Jag vet inte. Hur kör han riktigt bra förare tycker du? Ska det sladda mycket eller lite? Ja, vi ska sladda mycket. Så var det bara en sträcka kvar innan efterlängtat lunchuppehåll i Växjö. Och på den 12:e sträckan körde Mats Jonsson bra och kunde avnjuta lunchen i förvissning om att han ledde F2-klassen. Han siktar på sin 6:e seger i Sydsvenska. Med sina 5 segrar är han den mest framgångsrika föraren nu i ledning igen. Nu leder vi med 4 sekunder då till 2:an och 7 sekunder till 3:an. Så att, det är ju ingenting i det här sammanhanget. Du är väl en av de som måste trivas allra bäst här nere i Sydsvenska. Du har vunnit flest gånger. Jo, det stämmer. Jag tycker det är ju en av mina favorittävlingar i alla fall. Det är ju riktiga rallysträckor här nere. Vad tycker du om årets upplag av Sydsvenska rallyt? Det är nog en av de krokigaste rallyna om vi säger så. De verkar leta upp de krokigaste sträckorna. Så att det var väldigt mycket nytt för mig. Det är inte många sträckor jag känner igen. Jag har kört förut. Men det krokiga kanske passar dig i din lilla Opel? Jo, då, det är nog sant. Det är bättre att det är krokigt än det rakt i alla fall. När man har suttit i det bästa som finns som du har gjort och sen så att säga byter ner sig, är det fortfarande lika roligt att köra rally då? Det är väl en utmaning det, vad de kan säga. Jag vet inte att sitter den i den värsta bilen man kan köra liksom, då fordrar ju alla att du ska vinna. Och sen är det ju en utmaning att köra en sån här bil och se vad du kan prestera också då. Det är det ju. Men saknar man inte kraften? Jo, det gör det. Det var ju, måste jag säga, att det var svårare än vad jag trodde kanske också då. För att det är ju lite omställning i någon sån där bil, fyrhjulsdriven bil, och då drar det ju iväg med alla varje sväng. Så du får ju bromsa lite grann överallt också då. Men sån här bil gäller att ha farten kvar och ha fart ut ur svängarna, så inte det bara står och slirar då. Så det är teknik det då. Äter lunch på restaurang. Några tar en macka i skogen, men en del, till exempel inbjudna gäster, får maten serverad mellan träden. Är de hungriga när de kommer? Ja, oja. De är så hungriga. Så. Det smakar gott i skogen. Men hinner de få i sig något när de ska hinna titta på rallybilar också? Ja, då, oja. Det går bra. Du, de där bullarna där borta, de ser hembakta ut. Ja, det stämmer bra det. När gjorde du dem? Nu gjorde jag tisdags kväll.
Och sponsorerna tar gärna med sig gäster ut i skogen. Här ska man ju ta med sig mycket bilhandlarkunder som är bilintresserade. Som kanske inte kommer ut på en biltävling om inte vi tar initiativ och lurar ut dem. Och så blir de intresserade och så använder de det i sin marknadsföring. Finns det någonting annat som du skulle kunna marknadsföra med lika bra? Nej, egentligen inte tycker jag det. Utan, ja, det är klart det finns många element, men motorsporten är ju viktig. Och det visar ju tilltro till produkterna och det är bra exponering. Vi träffar rätt målgrupp, bilintresserade. Så motorsport är betydelsefullt. Efter lunch fick Anders Nilsson i F2 förnyare krafter och körde mycket snabbt i sin Opel Astra och gick upp i ledning. Nilsson var hela tiden skuggad av Mats Jonsson och Jörgen Jonasson i sin Golf. Det märks när Sydsvenska rallyt pågår. Inte bara på att vägarna blir avhyvlade. Folket på hemmaplan får på vissa håll ganska bråda dagar. Märks det att det är rally här, eller? Ja, visst märks det. Ja, det är mycket folk. Mer än du brukar med andra? Ja, betydligt. Vad äter rallyfolket? Ja, det är nog olika hamburgare och pyttpannägg, bacon och... Det är nog allt möjligt. Ja. Och dricka. Mycket dricka förstås. Ja, mycket dricka och godis. Ja. Men ska man stå ut med och sitta ute i buskarna så bör man lite gott kanske. Det tror jag säkert. Mer än det kanske. Ska vi ut i busken nu eller? Mm, det har jag tänkt. Då krävs det lite extra. Det är inte fel med lite godis, nej. Vad köper du? Ja, det får bli lite tutti frutti. Lite choklad. Och så vidare till nästa sträcka sen. Det får vi göra, ja. Ja, rallyfolket kom till skogssträckorna för att titta på rallyt med eller utan godis i nävarna. Men de som kom fick frysa lite, för det var ganska ruggigt och kallt, vare sig man tittade på rally i Skåne, Blekinge eller i Småland. Ja, det hade nog varit mer om det hade varit bättre väder, tror jag. Sådär. Är det någon som knorrar för att betala för att ge sig ut i skogen? Ja, det har ju varit en del som har skällt lite. Sådär. Men du har fått ut pengar du då med? Ja, då. Ja, det har inte varit något problem. På den 14:e specialsträckan fortsatte kampen i F2 och Jörgen Jonasson var hela tiden hack i häl på Anders Nilsson som på servicen efter SS14 hade 4 sekunders marginal till Jonasson. Det är fruktansvärt jämt, jag har aldrig varit med om något liknande. Det har inte varit mer än 9 sekunder under hela dagen så det är tufft. Jag tror det skiljer 4 tror jag. Tänker du på det när du sätter dig i bilen inför varje sträcka att det är så jämnt och sådär? Ja, det är klart man gör. För man, ska man vara med så måste du vara full attack hela tiden. Man får inte göra ett miss. Alltså. Det är bara det. Så. Vi gjorde ett misstag i sträckan före uppehållet så vi åkte av. Och körde ner ett staket så ruta gick. Då. Men vi tappar väl 11 då till den som är tvåa efter oss nu. Då. Men det är långt kvar. Allt kan hända. Lite kaotisk serviceplats det här. Ja, det kan man säga. Det går fortare ut på sträckorna, åtminstone för India. Ja, det går lite bättre nu sen det varit lite mindre krokigt. Gillar du inte det svänga Småland? Ja, gillar. Det är ju... Ja, jag föredrar lite snabbare vägar, men det är väldigt halkigt och har problem med att det sladdar mycket. Så vi fick lite stryk av Anders Nilsson, så det är väl han som leder klassen nu. Och på SS15 steg temperaturen ytterligare i F2-klassen. Harry Jocki tog sig en vända ut i skogen på ett par minuter. Jag vill ha på ett kol extra va, och försökte attackera lite grann. Då. Men nu är det kört. Kenneth Bäcklund var i högform den andra dagen. Han körde så att det glödde i sin Mitsubishi för att ta tillbaka SM-tecknet från ställkamraten Stig-Olof Wahlfridsson. Och när Steckup fick punktering på SS15 dryggade Kenneth ut sin ledning ordentligt. Ja, låg en sten i hindern. Så var det. 5, 4, 3, 2, 1. Ett nästintill oräkneligt antal funktionärer jobbar under Sydsvenska rally. För dem fyller föråkarna en mycket viktig uppgift. Ja, det är framförallt att se till så att det funktionärer och sånt tar chans att träna lite grann på oss. Om det ska vara några frågor med tidskrivning och så vidare. Så att kolla så finns avspärrningar och det är rätt att pilar står i skogen som tiden har tagit bort dem. Det är många uppgifter vi har för oss. Betyder att ni inte kör riktigt för fullt? Nej, det gör vi inte. För man satsar inte för att
tävlingens skull ska köra av vägen, utan det är andra funktioner vi har, så man kör på rätt sida om gränsen. Men vi har varit roligt ändå, och även de som kanske åker med oss. Så att, man är väl alltid tävlingsmänniskor och tycker det är roligt att köra bil, så visst tycker man det är skoj. Man har väl, är man inte satsad för 100% så laddar man ändå, tycker på rätt sida om gränsen, men det är roligt, det är skoj. Vi tog lite för hårt innerspår, de har spärrat av någon gräsmatta med någon lite plast och pinnar, så vi var lite tajta på där som det tog i. Men det var inte så farligt. Det betyder att det är ganska bra satsning även för föråkarna? Ja. Ja, det är många mil och många svängar, så att någonstans är man kanske lite grann nära gränsen ändå. Och naturligtvis måste ni ha service också hela tiden? Jajamensan, så att det, jag har ju tur att jag och mina kamrater som vill ställa upp för mig och köra omkring här på sin fritid, och det gör de med vår buss här, så vi kan se till så vi har lite bensin och kollar över så att allting fungerar, för att även vår bil får inte lov att stanna på någon sträcka, utan det ska vara okej allting. Så att, de fyller en väldigt viktig uppgift också. Tack och hej! Det började skymma när den långa bilkaravanen gavs ut på 16:e specialsträckan. Inför SS16 hade Thomas Gullabo Jansson ryggat ut försprånget mot Thomas Rådström i stora grupper. Men här fick Rådström några gratis sekunder. Jag har gjort en del misstag. Bland annat tappade jag några sekunder i ett vägbyte här på 14. Och det får man inte göra när det är sekundstrid. Så att han har knappat in lite grann här, och visst, det kommer bli hårt här ikväll. Vad var det för misstag du gjorde? Nej, jag åkte lite för fort in i ett vägbyte och kom ner på en kant och fick börja om igen, så att det rullade tiden iväg. Stig Blomqvist tappar allt mer på täten och körde med sin inte fullt fungerande bil en aning oinspirerat. Nej, nu har vi slutat leta. Ingen idé att hålla på och bry sig med det nu, utan nu är det bara att åka, får vi se. Verkar hålla humöret uppe ändå. Nej, det är inte mycket att göra. Nej. Jag längtar hem till hotellsängen kanske. Ja, det har vi gjort länge nu. Alltså. Ja. All right. Stig Blomqvist tog sig i mål den andra dagen, men avståndet till Per Svahn på tredje platsen blev allt större. Och Per Svahn och kartläsare Johan Olsson klarade av den andra etappen mycket bra, i synnerhet som de saknade sin högsta växel. Vi håller på att byta växellåda så att vi ska få alla 7 växlarna till imorgon. Har ni saknat den 7:e växeln under dagen? Ja, på vissa sträckor har vi gjort det, men det har gått bra ändå tycker jag. Drygt 1,5 minut ifrån Gullabo om jag minns rätt. Vad kan man göra åt det på 6 sträckor imorgon? Ja, jag vet inte, men vi får försöka i alla fall och se hur mycket det går. Det blir svårt att göra, men vi ska försöka. Kan man åka in den tiden om de inte gör något misstag? Nej, det tror jag inte. När klockan var nästan 1:30 på natten kom David och Jenny tillbaka till Kristianstad där resten av gänget väntade. Det hade varit en lång men bra dag. David och Jenny var i ledning i sin klass utan större missöden. Det är väl punkteringar och sen tapp avgassystem på en sträck. Och så gick vi in en minut för tidigt i en TK när klockan har gått fel. Levde en minut så stod en minut för fort. Men den minuten hade ni inte godo redan vid det laget? Ja, vi tror det i alla fall. Det ska inte vara något problem så. Vi var ute i mycket på den nationella bilen och grejer idag, så om inte vi hade minuten så har vi nog gått upp i omstartningen i morgon, men att det är vi nog inte nu. Jag har inte sett lästa än, men vi får se hur det blir. Du ser nästan lite trött ut. Ja, det är jag faktiskt. Det har varit en lång dag idag. Trött och hungrig? Ja, det är jag också. Hur har du varit det här? Du berättade innan att du blev lite åksjuk då. Har du lidit något av det idag? Ja, det har jag. En liten sväng, men sen så tog jag med nya tabletter och så glömde jag bort det, så nu är det bra. Vad blir det av nu då? Nu ska jag nog gå och sova, du. Jag är på samt på sin sträcka, tror jag. Det har varit en grymt lång dag. Ja, det är väl en 15-16 timmar nu i bil i alla fall. Känns det i huvudet och i armar på sista sträckorna? Ja, i armar går bra, men hur känns det i? Kör upp tidigt imorgon igen? Ja, på sent när vi ska upp. Jag hoppas det blir sent. Regn, dimma, blåst och kyla bjöd sista etappen på från Kristianstad ner till Österlen. Och det var inte lika mycket folk ute i skogen för att se främst striden i F2-klassen, där det fanns 3 aspiranter på seger. Mats Jonsson, Anders Nilsson och Jörgen Jonasson. I grupp M hade Kenneth Bäcklund ett säkert försprång på Stig-Olof Wahlfridsson. Och i stora grupp A hade Gullabos ledning krympt till förmån för en vilt jagande Thomas Rådström
som tyvärr råkar ut för ett missöde på Ravlunda fältet. Ja, jag vet inte. Jag tror det var en hjort, men vilt finns det väl överallt. Var kom den? Det tog mitt. Jag såg aldrig då det tog, utan jag såg bara hur den flög framför mig, slog flera volter och sen körde jag över den en gång till. Vilket inte hindrade att du körde fort ändå på den här sträckan? Jag har ingen aning om vilken tid vi hade, men intercoolen gick sönder så han drar ner all effekt så att bilen gick ingenting mot målsen. Hinner de fixa det nu då på 15 minuter? Det tror jag säkert. Blir man lite skakad av sånt där? Nej, inte jag. Per Svahn råkar ut för samma sak och trots det och ett missat vägbyte så plockade han också åt sig några sekunder. Och det fuktiga vädret muntrar upp Stig Blomqvist och Benny Melander lite som fick tillbaka lite av effekten i motorn. Det är en mysig sträcka. Det går fort hela tiden. Det går i bokskogar och det går ut på öppna gärden. Man ser nästan ner till havet i vissa lägen, men kanske inte i år. Snittfarten under en sån här sträcka? Jag ska tippa på en ligger någonstans runt 120 ungefär. Och toppfarten? Vi hade 194 km som snabbast. Och fjärde platsen för Benny och Stig var säkrad i stora gruppen. Det är lite synd med vädret, men annars är det perfekt. Det är ju bra rally och bra startfält. Nu återstod 8,34 km specialsträcka. 5, 4, 3, 2, 1, kör! F2-klassen var det dramatiskt in i sista sekund. Anders Nilsson hade gett upp och lagt sig på tredje plats. Det stod mellan Mats Jonsson och Jörgen Jonasson. Mats Jonsson gick upp i ledning inför sista sträcka, men här gjorde han ett misstag. Han var nere i ett dike och fick till sist se sig slagen av Jörgen Jonasson. Jörgen vann med futtiga 3 sekunder och led nu SM. Ett bättre resultat än han själv hade vågat hoppats på. Jag fick punktering på ett bakhjul, jag vet inte varför. Det var, ja. Sen på sexans växel försvann, det var något fel i den doggring som var löst antagligen. Så vi var nästan säkra på att det här går nog inte. Men då en mekaniker hade försökt ta sista, Mats kanske ger sig lite på sista, kan du ta in de där 5? Och vi gjorde en bra körning och det gick. Du måste känna oerhört befriande då och veta att det gick till slut. Ja, det vart ett glädjejubel. Är det här en av de skönaste segrarna du upplevt? Ja, det måste vara. Ja, det är det. Kan man jämföra med någonting annat? Nej, inte just nu. Snart kanske, men inte nu. I stora grupp 1 blev Gert Blomqvist 3. På andra plats slutade Stig Olof Wahlfridsson som nu får sin ställkamraten Kenneth Bäcklund knapra sig upp mot SM-titeln. I det här Mitsubishi-teamet finns det bara ett direktiv. Nej, vi har en stallalår. Vi ska vara 1-2. Sen så får vi göra upp vem som ska vara vem. Ja, så det är full satsning i alla fall? Ja, i sinsemellan. Ja, vi åker precis fullt hela tiden. Det gör vi. Ja, men tittar man på SM totalt nu så ser det ju lovande ut. Ja, jag behövde den här segern här nu, för nu är vi 4 poäng efter Stig Olof då. Så nu börjar vi närma oss. Nu känns det rätt så tryggt faktiskt. Det kan bli kamp där om ett annat. Ja, det gör det. Jag har ju första tävlingen fick jag ju 1 poäng då. Och vi får ju räkna bort en tävling. Så att jag har ju 3 segrar här nu, så att det, så känns det tryggt. För Per Svahn blev rallyt hans största framgång hittills. Åtminstone i stora grupp A. En tredje plats och han är 4 i SM. Med 16 sekunder i baken åkte Thomas Rådström hem andra platsen. Sydsvenska var en bra genomkörare för nästa stora uppgift. Start i Akropolisrallyt 1 juni.
Ja, det blir jättekul. Nu ska vi ladda batterierna riktigt hårt för det. Men den här helgens stora förare blev till sist Thomas Gullabo Jansson, som tillsammans med Ingmar Algestedt tog sin tredje seger i Sydsvenska och gick därmed upp i ledning totalt i SM. Det är fortfarande Gullabo fem klubb där borta som... Grattis igen, Thomas. Ja, tack så mycket. Det här måste vara en skön känsla att stå på torget här. Ja, det är ju otroligt. Man tror inte det är sant, men sen vänjer man sig vid tanken liksom ganska snabbt, så att ja, det är kul. Att det är lite regn och rusk, det gör det tydligen ingenting, folket kommer hit i alla fall. Ja, det är jättekul när det är så mycket folk här, och det har ju verkligen varit mycket folk ute i skogarna, så att ja, det har varit ett roligt rally. Hör du Gullabo fanclub, vad är det för gäng? Ja, det är ju kompisar hemifrån som ställer upp helhjärtat och är med och stöttar. Man ser dem i stort sett på varenda sträcka. Ja, grattis igen. Tack. När den värsta festyran på torget lagt sig nästan en och en halv timme senare kommer David och Jenny in till samma rand. De är vinnare de också. Det var bara David och Jenny som fullföljde sin klass, men det hade inte gått helt problemfritt. Ja, det krånglade idag. Det var, slog in tanken så vi tappade, ja, till 30 sekunder och på en sträck var jämt så bilgick i vår sträcka. Sen tog det väl ett tag att reparera då. För 5 minuter kör vi, så vi hade väl på 10, tänker jag, 15 minuter. Så effekt präck, 40 sekunder tillägg det. Men det räcker ju ändå då, och 5 minuter till den andra, så det får ju räck. Ja, resultatmässigt gick ju alldeles utmärkt. Ser lite rödögd ut. Ja, man blir lite trött. Du är också ganska trött, eller? Ja, det är jag faktiskt. Det är gött att få gå imorgon. Och sen då den långa, långa resan hemma där. Usch, nej. Det är långt då. Mm-hmm.